Vad handlar det här om? Handlar det om att du vill bli en stjärna igen? Det är som en smältkaramell visuellt. Det handlar om att jag vill att vi lever ett liv som vi gjorde förr. Nu åker vi på den här turnén eller så skiljer vi oss. Harmonica finns inte längre. Harmonica är en dröm. Är det en komedi? Ja. Är det ett drama? Nej, men, och det är musik också. Jaha, och sjunger ni? Ja, jag vill sjunga. Ah, är det en musikal? Nej, nej, det är inte en musikal. Det kan ju vara bra att försöka sätta ord på sina tankar. Förlåt, jag vet. Jag ska göra det. Jag ska försöka det. Mm. Okej? Okay. Försök med det. Idén till den här serien kom ju från två håll egentligen. Ett var ju att vi har ju jobbat ihop massa gånger, fast bara så här lite snuttigt i lite olika produktioner. Och har ju hela tiden sagt att vi vill hitta någonting tillsammans att göra. Sen var jag i New York och såg First Aid Kit på en konsert och kände att den musiken gjorde någonting med, alltså att man började tänka i scener och kände så här, gud vad den här berättar mycket. Och gick hem och var så här, fan, man kanske skulle göra någonting om ett liksom avdankat countrypar. Okay. Jag vill inte åka på någon jävla nostalgiturné. Ja, men kan du snälla vara tyst nu? Okay. Vi ville göra en kärlekshistoria. Men inte så här, åh, jag har träffat någon ny och hela den biten. Utan så här, hur hanterar man när man har varit tillsammans när man var 16? Liksom. Och nu är man i ett läge där det inte är något bra. Precis, det är inte den där spirande förälskelsen eller liksom kom, utan det här handlar ju mer om hur ska vi göra nu då, när vi har levt tillsammans, känner varandra så väl. Vad är nästa steg liksom? Mm. Vi kanske kan ha lite kul på vägen, vi kanske kan försöka hitta tillbaka till varandra, skratta lite, jag vet inte. Monica är en kvinna som har liksom fastnat i ett mönster som hon inte trivs i. Och i en relation som har pågått, som har blivit slentrian. Och hon känner väl att så här, nu är vi så pass gamla att nu måste man liksom välja. Antingen så går vi skilda vägar här, eller så lägger vi en till växel. Liksom. Och hon vill ju lägga i en annan växel, men det är inte så lätt som man kan tro. Alltså, vet du vad, det är också så här, jag vill inte tvinga honom att göra det här. Och nu är det som att han, liksom, han hatar mig. Vilket är så jävla dumt, för det enda jag vill är att han ska älska mig. Och så är hon gift med den här mannen Harry då, som ju på något sätt ändå har funnit sig till rätta i den här nya tillvaron. Även om det inte är så glamoröst så har ju han ändå, ja, men han dubbar film och sådär och har det här erbjudandet om snurresprätt på gång och sådär. Och liksom får, ja. Så att han, och han känner väl mer såhär, vadå, vi har det väl bra så. Jag tror att Harry är ju mycket mer nöjd med att det här äventyret är över. Ja. Så att de står ju på lite olika punkter när vi börjar. Vi började ju med att skriva serien ihop. Jag kan inte komma ihåg vem som skrev vad. Alltså, för att man gick in och pillade i varandras grejer och någon idé blev något annat. Alltså, där känns det väldigt rörigt. Ja. Alltså det... Nej, men där är vi liksom, det är otroligt 50-50. Ja. Sen tog ju Jonas musikbiten och helt och hållet liksom. Och jag tog regibiten och fokade på det. Så där blev det liksom lika mycket att göra på varsitt håll, eller vad man säger. Ja, kanske lite mer för dig då. Men sen med regin var det ju också så, alltså att det gör vi ju ganska mycket tillsammans ändå. Alltså, och när man också spelar och regisserar, och vi var ju också med i typ allt tillsammans, höll jag på att säga, så blir det ju att man pratar ihop sig. Och har man skrivit det och regisserar det, så vet man ju exakt hur man vill ha det redan från början. Det blir ju också lättare att vara på plats när man märker att nej, men det här var inte så här, men du, vi steker det där. Ja. Ah, ja, nej, det behövs inte så här, och så går vi vidare. Mm. När vi kom till musikvideosarna, det måste ju ha varit den roligaste veckan i våra liv. Ja, jag tror nästan det, och kanske framförallt den intensivaste. Ja, den veckan så var vi i en studio och så byggde då scenografi upp, ja, men nästan som boxar ju. Ja, som olika bås så här, hade vi som
så att vi kunde liksom bara gå ut. Okej, okay, vad är det för video nu? Bra, de här kläderna, vad är för ålder, sminka så här. Och sen in i det här båset, okej, okay, nu kör vi. Och så hade vi då satt upp då vissa liksom, sekunder i den här låten, att det är det här vi ska filma. Bara köra. Så här då. Och sen, okej, okay, nu är tiden över, nu är det dags för nästa video. Upp på tjuren. Liksom men och på det då kan man tycka att det här låter ju mäckigt liksom. På det så kom vi på att vi så här, är det inte kul också om man gör bakom material under de här inspelningarna? Så då tog vi in en kille som Mauro som med en DV-kamera. Där vi sa så här, du följer med oss in i omklädningsrummen, när vi springer och sminkar oss. Du följer med oss hela tiden. Du är liksom som ett jobbigt behind the scenes team. Så han liksom sprang som en skollad råtta efter oss hela tiden. Och då liksom också så här spelade vi emellan. Nu behöver vi en bit här när de har druckit för mycket, liksom när de mår dåligt. Nu behöver vi en sån här, den här goda stämningen. Där man också känner att det är bra att vi gillar varandra och att vi liksom ändå är så pass så här, jag menar, har bekväma så att man bara kan säga, vad gör vi då? Ja, men Jonas, häng med mig in här så hånglar vi lite här och sen så kan han filma det samtidigt som, och så var det någon som stod och ropade så här, men ni ska in, ja, vi kommer, och du vet så här, och visa, säg fuck off, och mellan alla de här liksom, musikvideorummen då sprang vi också och lekte liksom. Man är skitlöftigt. Jag älskar dig. Vi filmade ju första veckan när vi gjorde de här musikvideorna. Det var ju våran start på hela produktionen. Och tanken var att vi skulle filma dem och sen skulle vi ha några veckor i prepp och sen skulle vi fortsätta inspelningen. Och sen under våra preppveckor däremellan, då kom pandemin. Och då var vi tvungna att släppa allt på dagen och gå. Ja. Och så preppade vi igen och sen så började vi filma. Men sen sa vi det, men då får det ju bli mer hotellrum och det får bli ett tätare drama. Så att vi skrev om det i den pausen och liksom packade alla avsnitt med mer, helt enkelt. Det är väl ingen som hatar det? Nej, men som föraktar det då, som bara väntar på att du ska göra bort dig. Det är ett övergrepp. Men lägg av nu. Vi hade inte en anledning till varför. Han var deprimerad och ville inte ut och hade haft alkoholproblem. Hon ville vidare. Så här. Det fanns liksom inte riktigt någon anledning. Och när den trillade ner i den pausen, när vi hade tid att bara så här, vad är Harrys problem? Och vad är Monikas problem? Då föll allt på plats. Den där vändan och den här omskrivningen var ju väldigt välgörande för det här projektet. Mm. Jo, vi tänkte spela lite nytt material för er ikväll. Så vi hoppas att ni tycker om det. Alltså det här kommer bli vår död. Okej, vi kör. Det är jättesvårt att säga så här, varför ska man se harmonika. Men det man kan säga är väl att den är ju väldigt annorlunda från det som vi är vana att se. Jag tycker inte att den liknar riktigt någonting annat som jag har sett i alla fall. Nej. Nej, men och den också att den liksom rör sig över så många genrer kanske. Att den liksom, det är jättemörkt när det är mörkt, men sen är det också glättiga musikvideos. Och sen är det så otroligt mycket, det är som en smältkaramell visuellt. Men det är också liksom ett kammarspel ibland. Där det handlar bara om skådespeleri. Jag tycker nästan att det har varit det roligaste med det här. Att folk säger så här, men vad är det för något då? Är det en komedi? Ja, vadå, är det ett drama? Nej, men det är musik också. Jaha. Sjunger ni? Ja, jag vill sjunga. Ah, är det en musikal? Nej, det är inte musikal. Eller? Det är harmonika. Ja. Ja. Ja, men man kan väl säga så här, se den om ni vill. Det tycker jag är bra. Viktigast är att vi är tillsammans. Det enda som betyder något.